Umar, Roger, Sam, Umar, kolla här, kolla vad jag kan. Agnes Lagerben. Oj, kolla ner på mig. Kluta! Hej, det är Olof, jag gillar varma kramar. Jag vill ta och ge mig en kram. We are family! Gud vad kul det var att kolla på filmen med dig. Ja, det var det. Hej då! Kram! Ah, du stack mig! Jag ringer doktor hund, kan du komma? Jag är här, hur mår du? Här är ett plåster. Tack! Åh, oh, hopp, tur att du mår bättre. Haha, du kan inte ta mig. Jag kommer. Jag kommer för dig. Jag kommer. Haha, titta. Ni glass, jag glasögon. Ja, glass. Var tog bollen vägen? Nej. Jo. Åh, en ord. Nej. Ja, glasögon. Då kan vi ge till stället. Ja, jag måste skynda mig. Ja, här. Här. Ja, glass. Nom. Du har sparkat! Haha, jag tar bollen. Kolla, för att du tog bollen. Vi måste leta efter han. Var ni hemma till middag? Kom, han kan hjälpa oss leta. Okej. Jag hittade han. Ja, ni kan fortsätta spela. Vad bra, nu kommer in för middag. Hej då. Det var en solig dag i parken och kompisarna var ute och lekte. Plötsligt så hände det något väldigt märkligt. Hamburgare! Nej, ge tillbaks dem! Kom ner nu! Vill ni ha lite marshmallows? Jag har det för alla! Ja, ge oss! Vi får aldrig ta våra hamburgare igen. Hejdå! Hejdå!